Du tittar på REC, programmet för dig som gör egna filmer och för dig som längtar efter att göra det. Jag heter Elsa. Har ni sett filmen Hajen? Den handlar om en blodtörstig haj som käkar surfare. Och det man minns efter att ha sett filmen, det är musiken. Shit vad läskigt! Men det är ju sådär med filmmusik. Den smyger in i våra öron och gör att vi blir räddare eller skrattar högre än vad vi skulle gjort om vi bara hade tittat på bilderna. Vi har träffat några av Sveriges främsta skapare av filmmusik och de kommer tipsa dig om hur du blir en fena på att använda musik som förstärkning. Jag tror inte riktigt att folk fattar hur mycket musik gör till film förrän man tar bort den. Alltså det är... Jag har visat några kompisar som har kommit till studion och sett introt på en film och så har jag bara... Så som vi får det när det är helt tyst. Det bara känns som... Det är väl det, då känns det som så torrt. Musiken gör det här magiska, det här lite att det är lite mer än verkligheten. Jenny Lövgren är musiker och har skrivit mycket filmmusik. Bland annat till en hel radda Beck-filmer och tv-serien Häxdansen. Jo, musik kan göra sån enorm skillnad när det kommer till att förändra egentligen nästan det som i bilden. Jag tänkte visa ett Häxdansen. Och så här såg det ut i tv-serien. Den här musiken valde vi att lägga. Men tänk om vi hade lagt på det här istället. Det här är Matti Bie. Han gör också filmmusik. Han har till och med fått en guldbagge för musik han har gjort. Vi gav honom några situationer som han skulle göra musik till. Han tog hjälp av alla möjliga prylar, instrument och leksaker som han har i sin studio. Och resultatet, det blev så här. Det är väldigt roligt att använda stråke på
instrument som man kanske inte brukar använda stråkar på. Som det här instrumentet är egentligen till för att ha små klubbor som man spelar på. Och det är jättesvårt att spela på det. Jag kan inte spela på det här, men jag gör ljud med instrumentet istället. För det låter fint. Om man sitter med en liten filmsnutt så kan man ju testa då bland sina skivor olika stilar. Man kan testa rock eller något väldigt, väldigt något vackert klassiskt. Man kan testa någon konstig elektronisk musik. Och helt plötsligt så kanske man ser att wow, det där var oväntat. Det där hade jag aldrig tänkt på själv. Ena tipset är att skaffa en mikrofon. Det kan vara en gammal mikrofon. Det kan vara era föräldrars mikrofon. Eller köpa en billig. Eller använd mobilens mikrofon går också. Och spela in ljud. Lyssna på ljud. Prova olika sätt att göra ljud på. Och ha gärna hörlurar på er också. Så att man hör hur ljuden låter när de är förstärkta. För då får man en helt ny upplevelse av ljuden. Om man vill jobba med filmmusik så tycker jag att man ska börja med att lära sig spela instrument. Jag skulle rekommendera att man lär sig spela piano om man måste välja ett instrument. För att det är så himla bra, för då kan man köpa en synt och så kan man ha massa roliga ljud och trummor och stråkar och... Det är mitt allra bästa råd. Lär er spela någonting. Och låt inte, om ni inte kan spela ett instrument så bra, så låt inte det hindra er. Jag spelar egentligen inte gitarr och jag spelar ändå alltid gitarr på saker. Det är också ett tips faktiskt.